Vi är tillbaka för 56:e gången och nu är det bara 2 veckor kvar till WrestleMania. Men en sak jag vill påminna er om. WrestleMania, alla de här stora evenemangen, de är kodade, så ni måste alltså checka abonnemang på TV1000 och då får ni dessutom en massa andra grejer. Men 2 veckor har ni på er och checka abonnemang för att få se super mega fighten WrestleMania. Bruno, vad har vi nu för fight? Du har torterat mig där, det var någon mer fight. Ja, du vill ha reda på en till? Ja. Jag ska säga att det här är antagligen den sista matchen vi får reda på också. Men är det någon bombsäkert? Det är det väl det är inte, definitivt inte bombsäkert. Men de brukar inte presentera mer matcher så här bara några veckor innan. Men det här kan ändra hela tiden. Det gör de givetvis. Men det här är sagt att vara sista matchen då. Och det blir alltså bara 9 matcher på WrestleMania. Jag trodde det skulle vara upp till 15. Ja, men vad är det för fight då? Det är alltså Bam Bam Bigelow som får en match. Härligt. Och det var ju ganska väntat. Han ska alltså få möta en i ungefär samma viktklass då. Han får alltså nej, han ska få möta Kamala. Det här tycker jag är lite skönt, för de pushar sig hårt båda två. Jag tycker i och för sig inte att de pushar Kamala så där jättehårt. Jo, men de var ju taskiga mot honom och så kom prästen in där, eller pastorn, och nu hjälper honom och nu är han på väg upp igen. Men... jag var ju säker på att han skulle få möta Kim Chi. Ja. Det hade jag velat se då, men det kanske de flyttar på eller struntar i eller vad som helst, men... Men där kan vi nog tro att Bigelow vinner, för han pushar sig Det här är den mest säkra matchen av alla på WrestleMania. Bigelow vinner. Ja. Inte kontinentalfighten var. Det är ju Shawn Michaels mot Tatanka. Och Michaels har torskat 2 gånger men behållt bältet. Men fortfarande rent brottningsmässigt en tight fight. En bra match, ja. En väldigt bra match, jag tänker mig. Och VM-fighten? VM-fighten är alltså Hitman mot Yokozuna. Och... den kommer inte bli lika lång som alla gamla VM-fighter. Nej, vad fan. Den kan ju inte bli lång, vet du, 3 minuter. Sen får han en kolesterolattack och avlider. Vet du? Eller så hungrar. Ja, det kanske blir 10 minuter. Men det här kommer ju inte bli en 25-minuters match i alla fall. Och man kan inte räkna med att han riktigt ska hålla på och flippa runt i taket, Yokozuna. Nej, inte så mycket dropp. Men det ligger mycket hat där. Det är intresse för matchen. För att jänkarna är otroligt patriotiska. Och nu har han ju slängt ett jätteasle där över flaggan. Med daggan under också. Vad har vi mer? Giant Gonzalez mot Undertaker. Ska man säga att det är den tredje stora fighten? Ja, den riktigt stora fighten, det är alltså den med Hulk Hogan i. Och Biffkakan då? Ja, mot Money Inc. Menar att den är större än VM-fighten? Den är större, ja. Allt som Hulk Hogan har att göra med är störst. Det är bara så. Det är fortfarande så alltså. Ja. Han kan liksom bara komma tillbaka och vicka på lillfinger, så är det alltså, det är större än en VM-fight. Okej. Men då kan man alltså räkna med att han med tiden också ska gå om mästartiteln, alltså singelfighten. Ja, men nu kommer han ju antagligen, jag tror stenhårt på att han kommer ta tagteam-titeln här. Ja. Och då kommer han ju brottas i detta så att Hitman får behålla sin titel. Jaha, och om nu Hitman klarar Yokozuna. Men jag tror i och med att Duggan är ju patriot, men Hulk Hogan är väl nästan den största då, med springer med flaggan och så här. Jo. Så att, han är väl den som ska få ta hand om fettlasset, den som har skymtat flaggan. Det är möjligt. Jag börjar tänka som det är rätt till och med. Planera i förväg. Hörru, vi har väl några fighter idag? Ja, vi har ganska många matcher faktiskt. Mm. Men det är lite såna här halvmatcher idag. Det är alltså bra gubbar som kör sin sista. Ja, det är alltså intressant i så sätt att vi får se Doink, vi får se Clownen. Vi får se The Narcissist, Lex Luger. Vi får alltså se... vi får se Giant Gonzalez. Vi får se Tenru, den här japanen. Men Gonzalez, vad fan, vi har inte sett honom brottas knappt. Antingen springer de ut eller så gör han bara så här och så rasslar de ihop. Idag kanske vi får se honom brottas. Vi har inte fått se speciellt mycket av honom. Vi ska få se en intervju med Lex Luger, kanske så säga. Det blir ingen match utan en intervju. Okej. Vi har alltså många bra gubbar som går sin sista uppvärmningsfight för WrestleMania. Över till arenan. Ha!
får vi se mina bordar. Det var länge sedan, Bruno. Ja, vi får alltså se tag team-mästarna här. Money Incorporated, Million Dollar Man, Ted DiBiase och Irvin R. Scheiser, IRS. Hur var det när han med Brutus Beefkakan? Han vann, va, mot Ted DiBiase? Var det inte så att han fick i alla fall rejält med stryk och de skadade ju näsan på honom, och nu har han ju fixat den här skadan med näsan på honom. De skadade näsan på honom. Ja, så var det. Och nu har han ju fixat sån där skydd som ja, oförstörbart, och jag vet inte alls vad det är. Det var ju alltså att han spöjade väl upp DiBiase mer eller mindre, men sen kom ju Scheister och drog sin attachéväska i nacken på honom och sen small det. Det var där jag tänkte, hörru du, Gary Hart där. Jimmy Hart. Eller Jimmy Hart, var han polare med Beefkakan sen förut då? Jag vet faktiskt inte om han var det, men lite grann var det att han tyckte att det var beundransvärt att han hade kommit tillbaka då efter den här olyckan han har haft. Och, jo, men han, men det var det. Och ville inte gärna att de skulle liksom skada honom. Det är därför jag tänkte, är han kvar som manager för de här gubbarna nu? Eller nej, han har ju gått över till Hulk Hogan och Brutus Barber Beef. Ja, han har gjort det. Jag förstår det, för att han hade väl inte ens vågat vara kvar och ville inte vara kvar nu. Men de här gubbarna de möter, det var inga toppsaker. Men Scheister och DiBiase, de är bra. Mycket bra. Det är bra brottare det här. De är gamla, de kan mycket, de har mycket rutin. Och bra personlighet. Men jag säger som så att Steiner Brothers är mycket, mycket bättre. Jo, det är ingen snack. Framförallt, de är överlägsna alla i brottning. Och de är ingen snack att de är överlägsna man i Inka också. Men komben, brottning och personligheten i ringen och personligheten utanför intervjuerna, så är man i Ink starka, och det märks ju, för de har ju varit mästare rätt länge nu. De har varit mästare sedan i oktober, ja. Ja, så länge? Ja, faktiskt alla tre bälterna bytte ägare senast i oktober. Både Hitman och Shawn Michaels tog sina bälter i oktober också. Alltså, det är så länge sedan, ja. Jo, men Steiner Brothers, det kan ju bli ett kör mot de här, det är ingen snack, va? Men som jag sa, de här är ju värda mycket för VVF. Det är ingen snack, för att annars skulle de inte ha fått vara mästare så länge. Nej, det skulle de inte få. Men nu får de ju möta Hulk Hogan och Brutus Barber Beefcake. Och ja, det vore underligt om de inte blev av med titlarna. Ja, det är nog upplagt. Helt klart upplagt för det. Hulk Hogan kommer ju tillbaka för att få ett bälte. Ja. Och jag menar, det lär ju inte vara... Det är väl den största stålen när man får slänga upp det. Eller, vi snackar om Luger och de här, men det är väl kaffestålar det är väl Hulk Hogan det. Det var ju snack om att han skulle lägga av det. Var det inte lite bråk om hormoner också? Jo, det har varit lite sånt där med Hulk Hogan. Han har i och för sig förnyat. Han har sagt att han har ätit det någon gång innan han började wrestla så här. Precis. Det är alltså flera... frågan om 70-talet alltså någon gång. Det är ungefär som jag ska säga att borsten, det har jag bara smaken. Då vill man ju inte erkänna att man har hållit på att smaka hit och dit i 25 bast. Det är väl ungefär samma med honom då. Är det klart då? Det är klart, han har alltså på en Million Dollar Dream här. Det var en snabbkör. Och den andra gubben får Scheister punktera honom. Nu kommer pastorn, vad heter han? Slick, va? Slick, ja. Och han drar in då Kamala. Det var han som tog hand om Kamala när han blev taskigt behandlad av Rippleman och Myggnätet. Blev det aldrig någon fight mot Myggnätet då? Vad jag vet så... Han fick ju nu match på WrestleMania mot Bam Bam Bigelow. Men jag trodde att han skulle få möta Kim Chi. Men jag har liksom inte hört... Det kan hända att han redan har mött honom och motat honom. Ja. Här möter han i alla fall Jim Gorman. Och Slick tyckte ju då att Whippleman och Myggnätet där, de höll på att tracka honom för mycket då. Och han blev ju skräckslagen efter Undertaker där. Så att
Men de behandlade honom som ett djur då, tyckte han. Och sen blev han, han är manager för honom nu då. Han är manager för honom, ja. Och vill att Kamara anses som good guy. Han är good nu, ja. Till och med han börjar se smalare ut. Det är otroligt. Jag säger det, de ska vara jävligt tacksamma för den här japanska vattenbingen som för alla andra ser smalare ut. Han har de här trömsolon på magen. Vad har han för grepp? Han har en ganska hög spark. Han har en sidekick som är ganska bra. Ja. Och så har han en big splash som han avslutar matcherna med. Okej. You know my friends, not only have I helped Kamara, the Ugandan giant, turn his life around, but I've also helped him to gain some self-esteem. Let him tell you in his own words. Kamara, Kamara, I want you to repeat after me now. Come on. I am a man. Come on, you can say it. I am a man. Say it. Try. Come on, try. Yeah. That's it. That's it. He's a man. Ja, han kunde inte speciellt många ord, men jag hörde faktiskt en rapport om att han har lärt sig tre ord på engelska. Det skulle visst vara den här frukost, middag och lunch. Vad fan? Ja, de är WWF. De har ingen direkt fast förankring med verkligheten, men en del är ju riktigt underhållande. Inte alltid kanske på det sätt de hade tänkt sig. Men vi ska komma ihåg att det finns alltså åtskilliga människor som tror att allt som försiggår där i wrestlingvärlden är sant. Han har fortfarande... Det är alltså var hans avslutning med, det var en big splash då. Men då ska han ligga på rygg, ja. Ja. Motståndaren behöver inte ligga på just när han utför den, men för att han ska kunna få räkning på motståndaren så måste han ju ha skulderna i. Men där är ju då prästen kör snällsnacket istället för att döma. Men nu håller han i repet, då är det kört också. Men han får inte använda repet, nej. Just 2 weeks, my guest will go to WrestleMania to face, perhaps, the most perfect athlete the World Wrestling Federation has ever seen. I am, of course, speaking of Mr. Perfect. At this time, I would like to introduce to you the narcissist, Lex Luger. Concerning your upcoming match at WrestleMania with Mr. Perfect. Mr. Luger, as hard as it may seem for you to pull yourself away from yourself, I would like to have a word with you regarding Mr. Perfect, who many people believe will beat you at WrestleMania. Beat me? Now that may enter the mind of ordinary wrestlers in the WWF, but never the narcissist Lex Luger, because I am beyond perfection. I mean, look at me. Now I must admit, you are quite impressive, and a lot of people find you very impressive, but the fact of the matter is, do you think Mr. Perfect would find you as impressive?
Mr. Luger, could I have your attention, please? Hey, Luger! Well, well, well. Mr. Perfect. You know, I only wish that instead of hiding behind some giant television screen back there, you were actually out here, right by my side, live and in living color, because only then, Mr. Perfect, you could truly appreciate what a physical specimen I really am and why you will go down into defeat in WrestleMania 9, because if you could just see how incredible I truly am, your knees would start to shake, your spine quiver, butterflies in your stomach, because I truly am, Mr. Perfect, beyond perfection. Lex Luger, the narcissist Lex Luger, the man who says that he's beyond perfection, a man who says he's gonna defeat Mr. Perfect at WrestleMania? I can't wait for WrestleMania. I have got to see this. In fact, I've got to see it right now. Mr. Perfect, this is quite a surprise, but I'm really glad you're here, because now you get a dose of reality of what you'll see when you step through the ropes at WrestleMania 9. As a matter of fact, you're going to have to look at a world-class, beyond comparison physique. I mean, just look at these pecs. Isn't that incredible? Just look at this double bicep. Look at the peak on those arms. Look at the development of these abdominals, Mr. Perfect. This is what you will be facing in WrestleMania 9. Why don't we just ask the people who's perfect around here? In fact, excuse me for one second. I'll ask myself if you don't mind. Mirror, mirror on the wall. Who is the most perfect of them all? I thought so.
like a team, but every great team needs a theme. And here it is for the good, the bad, and the ugly. Now here I am, the man to get with the jam and slam. I pick up the program, and with fire, step, defy it, bump and eye it, roar like a lion. Pound for pound, round for round, promise it, promise it, take you out. Bump it, bump it, bump it, and get with the jam. Det heter han Joey Max. Joey Max. Och han möter Bruno. Han ska få möta Shawn Michaels. Alltså han som är Intercontinental Champion. I början när jag såg honom blev jag så fruktansvärt irriterad på hans halvtorkiga style. Men när man har fluktat på honom och sett hans enorma brottning och faktiskt hans glimt där när han... Ja, han blir ju hatad av många, men han har den där härliga glimten. Det är där jag menar, han står och poserar i bilen. Han håller på framför spegeln. Han är inte lika välbyggd som Luger, men det är också det enda Luger är bättre på. Därför att Luger är vad vi har sett, ingen en skugga av Michael till brottning. Och Luger, han har ingen glimt. Det har verkligen Luger Michael. Är rent av sett, han är tråkig. Han är lite tråkig. Brottningen har inte visat någonting. Han står där med sin brevlåda till käft och poserar och ser ut som en välbyggd Mick Jagger. Och brottas dödtråkigt. Men Michael är en gubbe som vinner i längden. Och måste ju självklart vara välsedd av WWF efter att han får ett bra fighter. Och han har ju hållit alltså bältet i ett halvår nu också. Det är imponerande. Ja, det var ett tag när han bytte... bältena byttes på med de varannan dag eller varje motståndare. Är det med någon ny kärre på gång där kanske? Vad vet du om den här Joey Maggs? Jag sa ju det förut, han, när han mötte Lex Luger precis så att det är en bra motståndare, då fick han inte visa någonting. Men det här är en bra motståndare, Joey Maggs. Ja, han är i alla fall, är han i power? Ja, bra, där var han uppe med buggen. Är han som Jim Powers eller något sämre? Ja, han är precis under Jim Powers. Okej. Okay. Men han är där och benkopplar mot roten. Han har inte fått till det riktigt. In 2 weeks, Tatanka expects to fulfill his destiny. Well, pal, people like you are destined for nothing. So at WrestleMania 9 in Las Vegas, if it's fulfillment you want, it's fulfillment you get. Det är alltså 2 veckor kvar till Tatanka ska få chansen mot Shawn Michaels. Jag tycker att för att ha fått torsk 2 gånger i rad av Tatanka, i och för sig inte blir av med bälten, men han blir spöad både i en singelfight och en tagteamfight, så är han ju ovanligt kaxig. Jo, men det tillhör ju hans personlighet att vara kaxig. Men han verkar inte missmodig för de här kören. De har glömt. Du ser han, Joey Maggs, han får in en annan grej. Jag såg Marcus förut hade en mycket snygg dropkick, men sen sprang han på när han rökade. Oj, och så över repen snyggt och snabbt tillbaks, upp, dyk. En close line, en flying close line. Flying close line, ja. Han har en härlig glimt den här gången. Och Sherry, hon var på gång, va, och ska hämnas igen. Ja, hon har ju sagt att varje match som Michaels är inne så ska hon försöka komma dit och förstöra. Han ska aldrig veta när hon kommer och sånt där. Så det skulle förvåna mig om hon inte kommer på WrestleMania 9. Alltså du tror hon dyker upp där? Ja, hon lär nog se till så att han förlorar bältet.
Om hon kan. Men Jannetty, han försvann alltså helt efter deras skull. Jannetty verkar ha försvunnit ifrån WWF, ja. Efter det var ganska fin avslutning av Shawn Michaels här. Istället för att göra den avslutning han brukar så puttar han bara en kul motståndare. Ja. Han brydde sig inte ens om att göra en side suplex. Nej, det här är en gubbe som växer. Jag tror han får vara med länge i gamet, den här killen. Ja, men han är så pass bra brottare, ja, så att det är sån här man verkligen vill se. Om jo, men om du ser honom så är inte han den bästa brottaren, men en av de bästa. Och en av de bästa profilerna. Och plockar ihop allt det där så är han toppen. Mårten Gås på väg in. Ja, han ska få möta Bob Backlund. Nej, det är Bob Backlund som är Mårten Gås. Jaha, okej då. Det är alltså Bob Backlund, en före detta champion som faktiskt har fått ganska bra gensvar hos publiken. Ja, att han får ha de äldre är väl inte konstigt, men de yngre vet jag inte om han. Nej, men det är väldigt många av de yngre som tycker om honom. Det gör han. Larry Luther skulle han möta. Bob Backlund, han är alltså otroligt duktig brottare. Han har den här gamla rejäla. Han är från den tiden alltså där det inte var massa profiler och fallskärmar och raketer och prylar hit och dit. Och de snodde bilarna av varandra och ja, allt möjligt. Konstigheter och dödgrävare. Men så han får fortsätta sin vanliga profil. Ärlig, skakar hand. Men sen kommer han in i något extatiskt läge där han hoppar runt i det. Då är jag döpt om han till Mårten Gås, för då får han någon sån här bonddrängskroppshållning. Kolla hans benkopplingar, det kommer snart. Nej, där gick han bara runt. Men han är mycket duktig brottare. Dessutom en strateg. För att han var inne en timme och fem minuter på Royal Rumble. Och just det där strategiska, och många gånger lyckas få de andra att köras med varandra. Och han höll sig undan den. Ja, han var väldigt bra på det. Och konstigt nog så... Sådana där små brottare brukar inte ha speciellt lätt på sådana grejer. Ja, Backlund. College boy champ. WWF champ. Chico, that's the past. Now, take a look at your future. Caesar's Palace. WrestleMania 9. Razor. Det är alltså hans motståndare på WrestleMania 9. Och det blir en jämn match. Ja, det blir en riktigt, riktigt bra parning. Och trots att vi börjar lära oss lite om... vad gör han här? Trots att vi börjar lära oss, eller rättare sagt ganska mycket om WWFs upplägg, så måste jag för min del i alla fall erkänna att Backlund Ramon, där kan jag inte ens spekulera hur det ska gå. Nej, det är väldigt svårt att spekulera match. I och för sig, jag tror ju lite mer på Backlund då, men... Jo, men det finns inga entydiga grejer där, så att... Nej. Ja. Det vore ju ingen sensation om Razor Ramon vann. Definitivt ingen sensation. Men det är å andra sidan helt okej om Backlund vinner. Inte för Ramon kanske, men jag menar... Nej, men vadå? Det kanske ligger 60-40 till Backlund eller någonting. Jo, men jag menar, det är inga sådana här såklara upplägg i stil med att... Big Bossman ska krossa Nails eller nej, det här finns det inget upplägg alls innan. Det är det jag menar, att vi kan inte utläsa något där. Och back. Oj, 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 kolla på grabben. Va? Det där var någonting jag inte hade sett förut. Nej, det har nog inte många sett. Han är otrolig med de här benkopplingarna. Det är gamla brottarstylen. Du, som jag sa, då hade de inte tid att komma in på raketer eller motorcyklar eller kister eller någonting, utan då var de tvungna att brottas mycket. Men man ska försvara det med det nya, det är att det var inte alls lika mycket publik på den tiden. Undertaker, it's almost time for WrestleMania 9. And I can hardly wait, because you've been walking around with that death march here in the World Wrestling Federation for quite some time now. But finally, you're about to meet your match. You're finally about to meet a man that cannot be intimidated. Ain't that right, Giant Gonzalez? After WrestleMania, Undertaker, you finish. You finish, Undertaker. Här har vi beviset på WWFs maximala utflyttning, tror jag. Vad säger du, Bruno? Det här är vi alltså Doink. Det är den här clownen alltså som...
Crush visa hur han skulle mota. Mm. Och jag tror faktiskt att han gör det. Ja, hur många har vi sett? Har vi bara sett ett kör eller ett par kör? Nej, vi har sett några matcher med Don Kväll. Det var någon han var tråkig, men sen visade han sig lite bättre, tror jag. Det är en ganska bra brottare här faktiskt. Men han har ju alltså flippat ur för mycket på personligheten. Det har gått lite grann åt överdrift, får man väl säga. Är det han, eller ska vi beskylla WWF för utflippningen? Ja, det är upp till vem som helst. Ja, precis. Men han gjorde det, först var det bara en promenad, men sen nästa gång vi såg han så fanns det en del skicklighet igen. Aloha! Crush, you stupid pineapple head! WrestleMania is 2 weeks away! And you just came from Hawaii, and I'm gonna send you back. I'm gonna win in WrestleMania, Crush is gonna lose. I'm gonna win, Crush is gonna lose. I'm gonna win in WrestleMania! Yeah! Han tror ju på sig själv i alla fall. Ja, han är ju mindre än Crush, men som sagt, han... Vi såg en del, första gången blev besvikna, men sen nästa gång, förra gången, då såg vi en del bra brottning. Han har mycket egen brottning, Doink. Det där är rena amatörbrottningsgreppet. En slags double backhammer-variant. Jag kommer inte ihåg förra fighten, men jag vet att jag blev klart mer imponerad då än av den första. Oj, snyggt! Helt klart, det där kan man säga, det där är en gubbe som har kört amatörbrottning förut. Höjden på kastet. Den sträckt upp till den. Nu ska jag se om man kan plocka upp han en gång till. Det är alltså Larry Sampson han möter. Men de här fighterna, det är ju, som vi har tjatat om, det är uppvärmningskurv för de här gubbarna. För honom gäller ju bara crashfighter. Här ska han alltså visa upp lite grann vad han kan. Nu, det var det här han avslutade med senast då. Så kanske. Jo, han ska ju visa upp för Crush. Den här Sampson, det är ju bara en mygelpryl. Han vunnit på det där. Han har vunnit, ja. Det är en submission-grej. Okej. Okay. Doink är faktiskt en väldigt bra brottare. Det ska vi faktiskt erkänna då. Även om hans profil kanske kan vara lite påfrestande ibland. Jo. Jo, men det som jag sa, första gången var inte så mycket. Men andra gången, då såg han bra ut. Och det gjorde han nu med. Och helt klart är att Okrach är mycket av fimparnas favorit. Och när han fulkörde, vet du. Nu kanske han gör någon ny fulgrej mot fimparna. Där har vi ett mycket klarare upplägg. Crash ska bara krossa Doink. Ja, allt annat vore väl sensation faktiskt. Men helt kört är nog inte för den här. Han kan brotta. Vad har vi nu, Benny? Här har vi alltså Tenro, som vi var otroligt besvikna på senast. Ja, det var ju Rumble det, va? Ja, nej, han gick en fight sen, ja. Han har gått en match efter och så var det. Vi förväntade oss väldigt mycket, men han visade ingenting då. Det var fantasilöst. I och med att han, det här är alltså en väldigt stor brottare som hållit på i Japan bra länge. White Shadow har ju också sett, han blev av med, vad heter det? Den här mössan då. Ja, det var ju mot och fick den här armhålanden igen. Ja, han vann ju sitt kör, den här Tenro. Men mycket såna här armlås och vridningar, ja, men ingen brottning och kast. Och dessutom parat med att det inte var någon personlighet överhuvudtaget. Jag menar, det var ingen grömkör eller stylekör i någon form. Han är väl, det är ju där att vi ibland irriterar oss lite extra mycket, men har man en sån här som Lex Luger då, som man hört talas om, är helt fantastisk, eller har vi den här Tenro som är jättestor då i hela Ostasien, och så kommer de och är bara kanske normalbra, då blir man ju döbesviken. Och du, hur, jag hade inte ens hört talas om han förut, men du hade alltså hört att det här var en höjdare, eller han var i alla fall väldigt stor där borta. Han var väldigt stor i Japan, ja, och WWF har ju lånat honom förut också, för tidigare grejer. Jaha. Han var med på någon WrestleMania innan, där han körde tag team ihop med en annan japan, där de vann mot Demolition. Och Demolition, det var ju Crush då bland annat då, var ju med i det. Och så var det Crush och Repo Man. Repo, så va. Och de var ju bra, och de slog. De var ett av de bättre tag teamen i WWF, och de vann de här japanerna emot. Såg du den fighten då? Jag har sett den matchen, ja. Var han mer spektakulär då, den här Tenro? Eller var det samma style? De var klart mycket bättre. Jag kanske kan komma loss i det här köret, men förra var ju fantasilöst.
Men om inte Yokozuna är en flört med Japan, så är väl det här Tenro i alla fall en flört. Det här är definitivt en flört med Japan. För det här får ju, i och med att han har hållit på att brottas i Japan, många som har sett honom där och är över i USA vill ju ja. Få se honom. De kommer gå hellre på en sån gara där han är med då. Där de jo, men jag tänkte om de ska sända det till Japan också. Kanske om det nu blir WrestleMania eller något större saker. Men han är lite sömngångaraktig. Du vet, japsarna ska vara snabba och explosiva. Det är lite kvartigt. White Shadow, det är ett försök då att vara en loser med lite profil. Annars får man ju bara komma in i trikå och ha sitt vanliga namn, men han har både artistnamn då, White Shadow, och lite mask och grejer. Fast han är nog inte speciellt mycket bättre för det. Nej, det är han absolut inte, men... Nej, den här Tenro, han... Det är möjligt att om han möter bättre gubbar, men... Han visar väl inte speciellt mycket på Royal Rumble heller? Nej, det gjorde han inte. Men då gjorde han så mycket, för då var han för liten för att kunna göra någonting. Ja. Men typ i sån här match mot en loser som White Shadow då, som vem som helst slänger hur som helst. Ja, han då ska han kunna visa någonting. Då ska han kunna visa vad han går precis. För. Precis. Nu får han lite spänn, men han har ju dominerat Curry, men det är... Ja, men han har dominerat på lite armlås, lite örfilar och lite sparkar. De har inte varit några höga sparkar, de har inte varit över knähöjden. Det är tråkigt. Nu kommer det en spark då. Eller en spark, det var en fot. Jo, men du ser den där grejen va? Nu börjar vi låta lite för pessimistiska. Det där var ju bättre faktiskt. Vi får bygga upp kan lite. Har han varit stor där borta så... Ja, då har man ju lite högre förväntningar. Nu ska vi se då, avslutningen här. En powerbomb. Here is your winner, Tenryu. About to make his way down the aisle. Här har vi en gubbe som är bra brottar, inte superbra men bra, men har en rejäl personlighet. Bruno? Här är vi alltså Skinner. Och ja, det är en intressant brottare för att... Men han kan ju för sig göra en och annan plattman också. Jo, men sist vann han mot någon... vann inte han mot någon ganska bra gubbe sist? Ja, det var inte Mike Starr han mötte i alla fall om han vann mot någon bra. Mike Starr har sett förut och han är väl mest fet. Han ser ut som en slags överbölkad drag queen. Vi ska ta en spej på honom där, men Skinner där, han börjar svida oss. Han spolar där med tobakspungen nu. Ja, han verkar ha skippat det helt och hållet. Kolla in, jättearsle lila brallor och ser ut som en någon slags wrestlingens Lasse Flinkman eller något. Du har sett honom förut alltså, eller vi har sett honom. Ja, jag kan lova dig att... Han lät inte vara något större problem för Skinner. Ja, för tänkt om det. Jo, där kommer han runt, Fatso. Han ser ut som 200 liter rött. En filmjölk med några lila... sju nummer för små balletttrikåer. Jo, men vem var det Skinner slog nyligen? Det var en krabba på. Någon bra gubbe här på han slog. Jag kommer inte ihåg vem det var han slog i sina fall. Var det Tito Santana? Var det någon i den stylen? Det var några veckor sedan han mötte någon ganska bra brottare. Ja, det var någon ganska bra och då sa vi att... Jag är inte säker på att han vann den matchen. Ja, det är möjligt. Men han var på gång i alla fall när han kom. För ett tag fick han torska för mycket, Skinner. Kan det vara Jim Powers han spelade? Kan vara det. Ja, det var en hyfsad gubben. Till skillnad mot den här. Vad hette den här proffsäkten? Mike Starr. Nu håller han bara på gnuggan. Han har några... Förut i början kommer han tugga enorma mängder tobak och dregla i nian på folk. Men det har han alltså lagt av med.
i stad där skylt upp med en liten Tore Skogman glögg i sitt täta face. Vad hade vi Skinner för patentgreppet? Han har ju sin Gator Breaker. Och vad var det? Det är när han ja, man kan säga att det är en neckbreaker. Ja, jag tänkte säga att det är något i den stilen. Han går mycket på skallen idag. Han verkar vara nöjd här. Ja, han, där hade han kunnat vunna, men han vill nog tortera lite. Skinner har vi inte på gång för något större kör. Nej, det är inte ofta som han har fått vara med på något sånt här stort evenemang. Det är riktigt. Han var ju med då förra året på WrestleMania, var med 27 sekunder då mot Owen Rocket Hart. Han var i och för sig med på Royal Rumble, men det var också en sån grej då. Ja, han var med på jättekörret då. Ja, men han får liksom ingen sån här toppmatch som man ska säga. Men jag tycker att hans profil ändå håller för att han ska dyka upp ibland. Han är en bra testgrej. Jag kan tänka mig en sån gubbe som vill testas då. Vi kan tänka mig till exempel Frank då. Ja, om han blir någonting, kommer in, så då kan ju Skinner vara ett första steg. Ja, så här, att han ska väl gå mot några sämre först. Jo. Menar, han kan ju möta Mike Starr och... Ja, precis. Först Mike Starr, sen Spicoli, sen Powers, sen Skinner. Den ordningen är väl okej? Det är ganska okej, ja. Och grejer han inte Skinner, då kommer han inte vidare. Men grejer han honom, då är han där i smeten. För att vem som helst är absolut inte Skinner, det är helt enkelt. Och det är ju ofta så att när han har torskat så är det mot väldigt bra gubbar. Men han har ju kunnat spöa den här för länge sedan. Eller spöa han gjort med vunnen, men han ville tortera lite där. Och påstås då var någonstans som Everglade och jaga alligatorer då med och döda dem bara med händerna eller med någon snara, då var inte det. Ja, han har väl tagit koll på de flesta alligatorerna. Ja, precis. Och enligt WWF möjligtvis kan det vara så att han har varit närheten på alligatordojen någon gång eller den handväska i alligatorkund, det är väl det närmaste. Och Star här i den här lila sparkdräkten. Men det är konstigt att många gånger, men det är ju det att det är nära WrestleMania, men han ska inte vara med på WrestleMania, vad du vet. Han hade inte bäst med publik. Nej, han kunde ju faktiskt gått någon halv toppmatch eller någonting. Precis. Här har vi en gate och breaker förresten. Och där, då är det klart då. Det här ska vara slut. Vilken närbild. Skinner har punkterat den här gubben, men han kanske vill markera upp sig för att få en bra fight där. Jag tror i alla fall att vi får se Skinner en del större fighter fortfarande. Ja, det hoppas jag verkligen att vi får göra. Och där har han den här alligatorklon. Äntligen ska vi få se den här sträckbänken gå en fight. Det är väl bara ett kör vi har sett. Är det mot Jim Powers? Det verkar nästan så, va? Hör du, vi har väl bara sett ett kör där när han sprang ut. Han lyfte upp en och drog han i pallen, var inte? Jag tror det. Det här är Jim Powers är alltså, jag vet inte vad han är, men han är väl... 85? Ja, 1,80, 1,85 någonstans. Kolla nu, jag tror att hans bästa grej nu, det skulle vara bara rusa rakt fram. Ducka något, då skulle han ju kunna skalla han på pungen. Men mitt eget tips är att Giant Gonzalez, han är inte speciellt rörlig, för det kan man inte vara på 2 sätt. Nej, du får ingen konstbrottning från en sån storbrottare. Nej, det får bli sådär, och jag tror inte, du sen böjer knappt på buggarna. Men än en gång i kvällen förstörd när man ska behöva se den här kostymen där som är uppmålade muskeln. Är du säker på att det är målat då, så att den inte är genomskinlig i kostymen så att det går igenom? Jo, men vad fan, de här ryamattna de har limmat utanpå. Alltså de är utanpå, det är du säker på. Och Powers där, han är... Ja, han har inte...
Bättre än Gian Gonzalez har inte visat någonting. Han har lyft upp Jim Powers ett par gånger. Precis. Och då är det jag menar på att skulle han gå ner och kanske köra på ett par benkopplingar där eller någonting, åtminstone försöka. Men det ska väl bygga på skräcken där. Det var ju uppe i det för att han lyfte upp Undertaker. Ja. Då är det lite mer imponerande. Ja, det var det. Undertaker är trots allt lite större. Ja, vägen 130 på han har inte gjort ett enda kast på honom. Men ja, vi får se det på WrestleMania när han möter Undertaker. Vi glömde ju nästan den viktigaste fighten när du hann assisten mot Mr. Perfect. Ja, det blir en ganska intressant match. Därför jag menar, där Perfect är alltså, ja, jag vet inte om han någonsin blir riktigt good guy, men lite mer gooding va. Men pushar sig hårt och en efterlängtad comeback. Men Luger där, han är också, han var ju en superhöjdare. Han var en jättestor brottare i WCW. Ja, men han, har, han köper väl inte ner sig för vad som helst. Nej, men han har varit en stor besvikelse än så länge i WWE. Jag tycker inte att han är kroppsligt är snygg, men han har inte... Han är lite tråkig. Alltså, tråkig brottning har han. Lite stationär nästan, om man jämför då med Perfect som är rena akrobaten. Så här. Men nu kanske han kan göra en riktigt bra match när han får så pass motstånd här. Ja. Kan det vara så att WWF köper över honom också? Han får gå en del fighter, men får bra pröjs en runda nu, men aldrig får komma upp riktigt bara för att eliminera andra förbundet. Tar de bästa? Nej, det tror jag inte. För att det så pass dyr var han och Lex Luger, ja. Så att han kommer att komma upp på. Men deras han, fight gäller inga annat än äran va? Nej, det gör det inte. Vem som är mest perfekt? Ja. Vad tror du själv? Jag tror alltid på Mr. Perfect. Ja, han skulle vinna Royal Rumble. Hur gick det? Ja, han var nära. Ja, de var 3-1. Det var fusk faktiskt. Så att, annars hade han vunnit. Men om han torskar där då. Vi säger att han torskar Luger. Men han måste ju få chansen igen sen. Han kan väl inte dumpa sig? Nej. Han, då får han ju chansen igen. Ja. Och han kanske fular också som där. Ja. I och med att han är ju bad guy. Ja. Det är ingen som vet. Vi får ju hoppas att han kommer igen. För som vi sa, lite för stationär brottning och lite för mycket posering. Vi har inte ens varit den där riktigt sprakande personen. Nej, men han är alltså en bra brottare. Han är en väldigt stor brottare. Så att det kommer att bli bra någon gång. Men okay. Än så länge har han inte visat någonting. Därför Frank hade varit i Japan samtidigt med honom. Men han sa faktiskt att han kunde brottas bra. Jo, men det kan han. Men vi är tillbaka om en vecka. Och Bruno påstår att det blir inga mer nya matcher. Men som jag säger, de kan alltid ändra på grejer i WWF. Och det är tur. Men om en vecka är vi tillbaka. Och glöm inte att checka abonnemang. Vi syns.